snälla du. Och du tror att vi är... Välkomna allihopa till nästa del av Naked Traction i Sverige här. Ja. Säsong 2, avsnitt 3. Äventyret. Och det blir mer korvar som jag kan säga. Ja, därför vi är på äventyr nu. Nej, gå och lägg dig. Gå och lägg dig. Allt finns för att framstå i bästa dagar. Här gör vi precis tvärtom. Här kastar vi av oss kläderna. Allt för en dejt. Nej. Välkomna till och inte så. Ingen Naked Traction här. I det här datingprogrammet ägnar vi oss åt den ofiltrerade sanningen. Ja, den ofiltrerade sanningen alltid. Hur många sa du att du fick ta med mig härifrån idag? Nej, det är ju bara en. Ja, är det bara sant, Max? Kan jag bara ta en med sig? Jag trodde inte att det fanns, men det gjorde vi visst. Vilka ögon han uppfar. Oj, han kör ett punktryck. Fan, vad sjukt. Här låter vi kärlekstorskade singlar. Kan du göra sådär med din punktryck? Steg för steg tar reda på vad som händer när man kastar av sig alla kläder och går på magkänsla och fysisk attraktion. Vad fint att se en glad kick. Jag kände det Naked Attraction. Ja, det är helt fantastiskt. Fast i hand. Ja, ja, det är du. Vi sa ju det i första avsnittet. Så. Nej. Jo, det är jättebra. I våra boxar just nu... Vet du vad jag ska bli förvånad? Om jag får se någon Naked Traction som är från någon svensk youtuber som är känd. Ja. Om vi ser Jocke. Skulle jag bli chockad. Ja. Jag blir mer chockad och om du är med i det här. Då kommer jag sätta mig där så får du regera avsnittet kan jag säga. Jag vill inte se din haken. Hon gillar verkligen korv. Michelle heter jag, är 27 år. Kommer ifrån Örebro, men bor just nu i Sofia i Bulgarien. Mm. Jag gillar att resa. Du gillar att spela, säger jag också. Spel, träning. Xbox. Kan man träffa vänner. Xbox. Raves. Det är också ett av mina största intressen att rava. Att rava. Det är liksom så nice att bara kunna gå ut på dansgolvet, försvinna i sin egen värld, dansa hela natten, skita i allt runt omkring. Det är en helt sjuk upplevelse faktiskt. Skål Michelle! Skål Hanna! Vad kul att jag är så köra på det här. Jag är det kommer bli så kul! Ja. Alltså du måste kolla sen när du sänds. Ja men jag kommer kolla om igen. Ja, så skulle Michael också reagera om man så bara, jag ska kolla om vi jobbar igen för dig Kazuki. Om igen. Tis! Du som tog upp att du, vad ska vi få om du var där? Fasiken. Min drömpartner skulle vara hur han är, alltså tar initiativ, vågar ta för sig. Lite självsäkerhet tycker jag är nice hos en kille också. Alltså jag är bara så jäkla taggad och redo på att få bara kasta av mig kläderna. Det ska bli så kul. Jag kan inte vänta. Mm-hmm. Michelle, välkommen till Naked Attraction. Träning, rejvande, tv-spel. Hur går allt det här ihop? Ja, det är bara ibland kör man bara sitter och slaktar tv-spel en hel kväll och sen, ja jag vet inte, på helgen går man ut och rejvar och dansar man hela natten istället. Men om vi pratar om ditt datingliv, hur har det varit så här långt? Jag har väl egentligen haft ett förhållande tidigare som har faktiskt varit långvarigt. Så. Och nu provar du ett helt nytt sätt. Naked Attraction, vi börjar liksom i andra änden. Ja, vad fick du att söka? Du tänker själv om är du bekväm med att stå naken? Ja, jag är liksom gärna naken hemma. Hade gärna varit naken på alla andra ställen om jag hade kunnat. Eller? Lugn, det kommer igen nu. Ja. Oh my god. För då ställer vi en lag om i Sverige. Bara så här, bara, nu är alla fritt fram. Att, nu, det är inget lag om att du måste ha kläder när du går ut. Eller så här. Nu, du kan vara naken hur du vill. På jobbet, när du jobbar i restaurang, när du jobbar med kossor, när du jobbar med grisar. Det är lagligt nu så att alla får klä sig eller inte ha kläder på sig. Överallt. Vad skulle du säga? Till och med sjukhuset, akuten. Ja, vad är renheten på det där? Nej. Hey, säger du att våra kroppar är smutsiga? Nej, men det måste ändå vara renlighet. Med livsmedel och sjukvård. Ja, men det menar alltså, ja, men det menar alltså. Så att vara naken överallt, det går inte. Tänk om du ser... Vad härligt, vi får se vad som väntar.
Varför vill jag säga seminera? Nej! Nej, seminera dig själv, Marcus. Nej, du. Få se fem stycken underkroppar. Och sen så kommer du undan för undan välja de som går vidare. Och till slut står en man kvar och det blir din dejt för ikväll. Är du redo? Yes, yes. Varsågod. Nej, nej, heter det. Marcus, jag är inte redo för det här. Nej. Fasiken. Wow. Wow. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, du får ta in det här. Ja, ta in det här, Marcus. Känn. Nej! Fasiken! Du gillar det du ser. Ja, absolut. Ja, du får lägga mig. Nej, gå och lägg dig. Håll din egen. Nej, du, jag vill inte. Din uppmärksamhet som du går fram och tittar. Ja, vi har ju... Ja, vad vill du börja med? Rosa där borta. Vi går till rosa. Vi går till rosa. Alltså starka lår. Jag ser ju tatueringar lite här och var. Lite något där bak. Ja, exakt. Armarna där. Knät och någonting där bak som jag inte... Ja, du kan störa runt lite rosa. Ja, kan man få se lite. Ja, det är på insidan. Schysst rumpa var det också, måste jag säga. Schysst rumpa. Ja, men det var mycket du gillade här. Starka ben, tatueringar. Jag vet faktiskt hur tjejer tänkte på killars rumpa egentligen. Vad är det som är med killars rumpa för tjejer? Alltså. Jag vill att de vill ha en mjuk och sova på. Oj. Och inte... Jag vill gå till grön. Vad var det som fick dig att fastna lite för grön då? Ja, får man säga kuken eller? Just här. Oh my god. Får du säga kuken hur mycket du vill? Ja, och sen, ja men ser du det här... Nej, man får bara säga penis. Det är barnvänligt program, säger vi. Fina händer tycker jag vill se. Ja, absolut. Ja. Är det vet du vad som skulle vara pinsamt? Yes. Vadå? Nu? Att någon av de killarna får stånd. En gång till. Kom igen nu. Jag är nöjd. Hur kändes det? Du är nöjd. Och annars lite mer hår. Exakt, exakt. Hur tänker du om hår? Nej men, då känner jag mig så riktigt tråkig. Inte för mycket, inte för lite. Lagom. Ja, det ska vara mitt emellan. Är det här lagom? Ja. Det är lagom. Det blir ett svårt val. Men vi går vidare. Ja, men tänk om håret växer mer då. Då måste man typ trimma. Om man ska ha lagom. Ja. Du vet, det går till gul. Det finns inget som inte är lagom. För håret växer hela tiden. Ju. Exakt. Så då måste man trimma helt enkelt. Om man ska ha lagom. Kroppsbyggnad. Det så här, känns som en som man bara kan försvinna i famnen. Typ. Mm. Nej. Ja. Tycker du om att kramas gul? Ja. Ja, det är kul att kramas. Är du så rumpan? Ja, okej. Vad är det för fråga? Det är klart jag vill se rumpa. Såklart jag vill se rumpa. Ja, Marcus, det är ingen fråga om det. Fasiken. Hur ska det här gå? Ja, hur ska det här gå? Ja, det är gott. Jag vill gå till... Jag kan se det här. Fask. Blå. Jag, menar, jag tycker om hur han står, liksom. Det känns som att han känns säker och trygg på sig. Och jag gillar faktiskt... Jag gillar pungen. Det är okej att gilla. Vadå, är det? Ja, oh, för fas. Det är också väldigt härligt när han skrattar. Ja, visst. Det är väldigt snoppigt. Vad säger jag? Det är som en liten hamster, du vet. Om man tänker. Jag förstår att, okej, okay, kanske om man har en liten pung, det kanske ser ut som en gullig liten hamster, du vet, så här, som en gullig liten mus. Som har gjort i 15 år. Nej, men det här... Herregud. Jag tycker det ser ut som en väldigt kuk. Så... Det var i alla fall den gladaste kuken här. Det kan man ju säga. Gladaste? Hur ser man en sur och en glad kuk? Jag vet inte. Herregud. Sist ut röd. Men han är ju lång och jag gillar långa killar. Jag är ju inte så lång själv så de flesta är ju egentligen längre än mig. Mm-hmm. Men... Man tackar ju inte nej till en längre kille i alla fall. Men annars... En längre kille, men gillar du röna som är smala eller? Är det något annat som liksom du gärna spanar in? Mm, rumpa. Rumpa. Så jag vill gärna kika mer på rumpa här. Nej, men vi gör så här, vi ber alla vända sig. Ja, så får du liksom en rumpchock. Yes. Ja, istället för en i taget, för det är ju det förra programmet. Hon bara, Det är så fint.
Ja, det är det. Ja, Marcus, vilken rupp är för dig? Jag vet inte, jag är väldigt svårt att svara på. Är det inte så? Svara på! Någonting som vi kan ta i och klämma och liksom... Tycker du också det om att klämma? Jag vet inte, jag skulle inte mest göra obekväm om jag hade en flickvän som gick hem i rumpen. Wow. Ja, nu har du fått se killarna både bakifrån och framifrån. Nu, kär med kär, är det dags att ta ett beslut. Vad är det? Du ser alltid framifrån och bakom mig. Test! Fyra av dessa killar kommer att gå vidare och tyvärr så måste du då välja en som inte går vidare. Men hur känns det? Inte bra, inte kul alls. Nej, tyvärr. Då vill jag veta, vem går vidare? Ja. Blå. Och då är det blå för dig. Nej! Fasiken! Du kan säga pungen, kuken, igen. Skänker. En glad hamster, som du sa. Ja, det också. Kul, gå vidare. Ja, men bra kroppsbyggnad. Har vi två av fyra klara? Och vem blir nästa? Blå går också vidare. Blå går också vidare. Ja. Och det står nu mellan röd och grön. Mm. Vad tror du? Okej. Jag gillar långa killar som men... skickar vidare. Du skickar vidare... Naked attraction. Det står nu mellan röd och grön. Mm-hmm. Den långa som du gillade eller den snygga kuken? Ja. Ja, skulle du välja en lång eller en kuk? Jag skulle välja långa. Och inte. Åh fan, fick jag alltid se. Gud, det var inte kul, det var svårt. Du valde bort muskeln och kuken. Ja, jag gjorde det. Muskel och kuk. Här står 23-åriga Marcus. Som är judo. Är det så? Wow. Jag vet inte Marcus. Fan, sicken! Du får stå där i boxen. Nu är det Marcus, han ligger just nu ner på golvet. Han ligger just nu ner på golvet. Fass! Ja, jag tycker synd om dig Marcus, hon plockar bort dig. Ja, men vad fan, sicken! Alltid kul att få kuken kombinerad, det får mycket sånt. Michelle, om du ångrar dig så får du försöka hitta mig, så kanske få en till chans, så kan vi gamea eller träna tillsammans. Ja, då ska vi snart kasta oss över nästa steg och göra lite till. Det blir ju armar, bröst och axlar och sånt där. Vad är det? Axlar kan jag inte. Nej, jag tog. Starka armar, fylliga bröst. Fyll. Magen skiter i. Magen kan i princip se ut hur den vill. Krambok. Och Marcus bara, Vad är det? Ja, du. Hon sa ju nyss bara, magen kan se ut hur hon vill och du bara, Det var nere ett där. Ja. Man blir ju mållös. Alltså det... Jag tror du skulle säga påtänd, men alltså... Ja, verkligen. Blå. Vi går till blå. Vad tänker du här? Lite hår, men jag ser starka axlar. Och sen fortfarande hur han står liksom.
Troppshållningen. Ja, men den är nog så viktig. Ja, visst. Troppshållningen. Står där och bara redo. Ja, och lite skratt också. Ja, det är bra. Det är roligt. Ja, lite skratt också. Det är så ofta en snopp med humor. Nej. Ska vi gå vidare? Ja. Bara, hej gubbi! Vad är din bästa humor? Fuck! Titta lite mer när ja, vi går vidare. Framme vid röd. Det här har vi inget att göra. Eller? Finns det någon annanstans kanske? Jaha. Det finns en tatuering. Yes. Ska du vända på dig så får vi se om vi ser någon. Maria, vem är Maria? Är du snart sjuk nu? Uh-oh. Men det är ju ett kors där också, ja, så det kan ju, det kan ju hänga ihop. Sköst. Du kan snurra tillbaks igen. Gillar du det du ser? Det är lite farligt att ha namnen såklart. Det är, ja. Jag kan tänka mig hans mamma eller något. Inom kristendomen. Ja, mitt emellan. Jesus mamma heter Maria. Jaha! Därför är det ett kors. Ja, du visste direkt ju. Hon frågade bara, vem är Maria? Vilket konstverk. Till och med Sofie och hon inte hade koll. Man vill ju veta, finns det någon historia bakom det här? Det behöver inte göra, men finns det? Det får hon sa. Det så händer det att det är ett kors. Att det är sammanhang. Jag skulle vilja se hur det ser ut. Ja, men det betyder inte att de vet om det. Nej, men det tror jag. Ja, vi kollar. Det var jävla tatuering. Vill du ha en sån på ryggen? Nej, inte skelett på ryggen. Du har ju också lite tatueringar. Nej, lite grann. Så det känns ju att det gillas. Ja, det är bra. Och Michelle är inte ensam om att gilla tatueringar. Enligt en undersökning tycker hela 80% av kvinnor som dejtar online att tatueringar är attraktiva. I djurriket är visuella signaler till sig honor. Det är därför påfåglar har extravaganta fjädrar och lejonen stora manar. Och nu tyder studien på att tatueringar är en av de signaler som män använder för att locka till sig kvinnors uppmärksamhet. Okay. Ja, Marcus, dags för att skaffa tatueringar. Det är därför du har varit singel längre. De ser ut att man kan nypa i dem. Han ser kram gå ut. Nypas och kramas och kanske bita lite också. Ja, det funkar. Ja, Marcus, hur skulle du ge om du hade en flickvän som vill bita och nypa dina... Jag vet inte. Skulle du känna dig påtänd? Skulle du känna obekväm? Skulle du känna kåt? Eller förvirrad? Nej, jag vet inte. Axel, du då? Och inte att jag! Jag lovar! Gå och lägg dig. Fuck. Får man se en liten snör? Snygg rygg. Stark rygg. Ja, Michelle. Nu är det dags att ta nästa beslut. Nej! Tre stycken ska gå vidare och nu undrar jag vilka blir det? Ja, Marcus är redan trött på kuken. Nej, fasiken! Jag tog gul för sig. Varför det då? Jag vet, det är känslan bara. Ja. Jag vill skicka vidare Blå. Vad var det som drog dig till blå? Det var axlarna. Han känns så glad och härlig. Man blir bara glad. Ja, och han står på ett underligt sätt. Sen vill jag skicka vidare röd. Bra axlar, snygg rygg. Gul och rosa kvar. Gul och rosa. Jag tror rosa går vidare. Okej, då går rosa vidare. Rosa går vidare och det blir gul som får komma ner. Ja, tatueringen styr ju alltid det. Och där har vi 24-åriga David från Stockholm som pluggar ekonomi. Hur känns det nu när du ser helheten? Du är jättefin och det... Vad ska de göra? En kram? Det tror jag inte. Får man krama sig? Jag vet inte om det går dåligt för dig. Jag gör det. Det var otroligt pirrigt. Det är kanske mest galna jag har gjort. Det Michelle missar nu är en väldigt kram. Ja, en av de galnaste man kan göra är Naked Traction, ja. Ja. Fast det finns värre. Vi kan kolla på film tillsammans på liten. Men det blev inget. Och det är helt okej. Jag kan dela en flaska vin med en kompis. På ett sätt, ja. Michelle,
Tre stycken kvar, snart är det dags att höja skärmarna. Du ska få se deras ansikten. Jag ska skatta om någon av de tre heter Marcus. Oh, tre Marcus, eller två Marcus. Eller alla tre heter Marcus. Bara vilket sammanhang, bara wow. Men om vi ska prata ansikten, hur viktigt är ett härligt leende och en bra blick? Glada personer. Går jag igång på. En glad snopp har vi. Vi får se. Kan du förklara till mig, Marcus? Hur ser en glad snopp? Vi pratar om det här att livsrätt och kärlek vid första ögonkastet. Det har du nog bättre koll på. Och inte... Jag tror att det är kärlek som kommer hända här just nu. Nej, det tror jag inte. Det tar nog lite längre tid. Då säger jag... Höj skärmarna! Overwhelming. Overwhelming, ja. Michelle, tre stycken kvar. Du ska få se deras ansikten. De ska få se dig. Ja. Då säger jag, höj skärmarna. Mm. Nej. Höj huvudet. Mm. Jag bara, oh! Wow, vad är det? Princip, den röda. Glada ut när den åkte upp. Jag vet inte om det bara var för det vi pratade om nu precis. Att alla också försöker... kanske de är glada. Ja, jag hoppas de är glada. Jag blir glad att få se dem i alla fall. Vad härligt. Mm. Men ska vi prata om var en av de blå såg han ut som du förväntade att han skulle se ut? Alltså jag tänkte en glad kille. Mm. Han ser ut som en glad och mysig kille, tycker jag. Och röd, där var du inne på. Ser du som en mysig kille? Genomträngande blick. Trevligt. Ja. Men fortfarande ingen kärlek. Det är första nej, men det är det. Man kan ha sex i blick. Blåa ögon i alla fall. Och sen har vi rosa. De flesta gillar... Han ser jättesnäll. Både män och tjejer har blåa ögon. Från anledning. För blåa ögon är ganska populär faktiskt. Jag tänkte att det skulle vara, måste jag säga. Något mer du reagerar på om du tittar? Nej, men alla här har ju i alla fall någon form av ansiktsbehåring. Du gillar skägg? Ja, jag gillar skägg. Det är manligt. Det gillar jag. Det är många faktiskt... i relation som har skägg. Inte lika många singlar som har skägg, men här har vi tre. På senare år har skägg på ett eller annat sätt blivit populärt. Men att hitta en singelman med skägg kan vara svårt. Faktum är att de flesta män med skägg är gifta eller har en partner. En man som letar efter en flickvän är i regel rakad. Forskarna tror att det här beror på att många kvinnor anser att en renrakad man känns tryggare. Så om du är singel och har fullt med hår i ansiktet och letar efter en partner, se till att raka av dig skägget. Jag tänkte också... Ja, Marcus! Åh, fan, säcken! Ja, Marcus, om du är singel, raka av dig skägget! Hör du, precis. Enda sättet. Den är en mörkare röst. Annars tror man att du är upptagen. Då är det din läxa, Marcus. Allt har rakat. Det jag vill fråga dig är om egen tid är någonting som är viktigt för dig och hur du spenderar din egen tid. Egen tid är viktig för mig och jag gillar verkligen att skapa konst, så gärna en kopp kaffe, bra musik och något form av skapande. Konst? Härligt, basstämma. Ja visst, konstnärlighet. Basstämma, len röst. Mm. Men konst, man blir nyfiken på vad det är för konst liksom. Kan det vara tatueringen? Kan det vara så att han har designat det själv? Ja. Nej, du får inte svara på nu. Ah, okay. Går vi vidare till röd då? Kanske. Hej. Vad gör du helst på en dejt? Hej. Jag gör nog helst en aktivitet. Någonting roligt. Det behöver speciellt inte vara en middag, tänker jag, utan hellre att göra någonting. Man är ju väldigt nyfiken på vilken aktivitet. Ja, det finns också. Men om du fick välja aktivitet då? Ja, men jag gillar ju spel och såna grejer. Alltså, ta en öl, gå till någon arkadhall typ. Hur känns det? Ska det kännas bra för en röd? Kul. Vi går vidare till den glada snoppen. Jädra! Då är min fråga till dig. Jag vet på att den kommer bli den glada snoppen till slutet. Förhållande. Det är ju spännande, men inte för mig skulle jag säga. Jag är mer... monogam på det viset. Det är helt okej. Okay. Jag är egentligen bara lite nyfiken på vad andra tycker och tänker om den saken. Det är ju bra att stämma av det innan. Verkligen, verkligen. Absolut.
Nu hörde inte hon som monogal, va? Jag hör inte heller. Så tre ska bli två. Jag undrar hur mycket spelade det in, just hur de svarade och vad de svarade här. Och hur de svarade. Det skulle bli mycket roll ändå, skulle jag inte säga. När jag ser röd så tänker jag bara på Josef. Va? Vem är Josef? I Bäck! Däck! Nej! Inte t- Bäck! Jaha! Inte däck! Däck! Vilka två? Vi kan gå... Jag vill... Jag blir förvånad om den glada snoppen går ut. Skicka vidare. Om hon säger så. Rosa. Det var något i hans röst som jag fastnade för. Alice. Okej, då står det blå och röd. Mm. Jag tror det är röd. Det var faktiskt jättesvårt. Går ut eller vidare? Ja, vidare. Okay. Blå och röd. Den glada snoppen! Jag tänkte att jag skulle bli förvånad om en glas snoppar i. Ja. För de pratar så jävla mycket om den här fan. Jag skickar vidare... Röd. Det var inte ett lätt beslut, ska jag säga. Nej, det var det som avgjorde. Att han vill göra någon form av aktivitet på en dejt. Alice. Och i den blå boxen så har vi då Jonas, 30 år från Sala. Välkommen till oss. Ännu en Sala. Ja, nu blir glada snoppen en sur snopp. Det är första. Första gången. Det var jätteroligt. Ja. Och så där och skratta och så får beröm för det. Det är superhärligt. Och något som jag också vet är att du är en baddare på att bygga Lego. Alltså riktigt avancerade Lego-projekt. Det går du miste om nu. Ja, jag gillar också Lego faktiskt. Gör du det? Ja. Nej, det är kul. Det är häftigt. Men tack snälla för att vara med i Naked Attraction. Tack, tack. Tack, tack. Det har varit med det knasigaste, roligaste, mest minnesvärda någonsin kommer vara med om, tror jag. Roligaste, bort, knasigaste, ja. Och sen också mest förvånad över att jag hade starka axlar. Nej, det skulle jag inte säga att jag har. Jag ska hem och ta med mig de här fina kommentarerna och den här härliga upplevelsen. Det kommer jag aldrig glömma. Jag undrar om de spelar in det. Jag hoppas de spelar in det här under en vår eller så här, inte vinter så här, blir det. Nej, jag tror det är så sommar. Men såklart här inne är såklart förmodligen milt och varmt såklart. Ja, det måste vara så. Med så mycket grejer på mig. Det ska bli skönt att komma ur dem nästan. Och är det någon kroppsdel som du själv är extra nöjd med? Min rumpa faktiskt. Mm. Och sen tycker jag mitt eget axelparti att jag ser lite stark ut faktiskt. Ja. Vad härligt. Mm-hmm. Men då säger vi så här. Varsågod och... Bra självbetroende för det. Ja. Efter ett gäng tuffa beslut bland fem underbara killar... Ja, Marcus, den här gången så slipper vi se massor av... ...korvar. ...Jonathan som jobbar med solceller och 29-åriga butiksarbetaren Robin. Båda från Norrköping. Och snart kommer vi... Båda från Norrköping? Det är så långt därifrån, Marcus. ...kärleken ända in i vårt. Jonathan och Robin. Vet, jag ska ju få honom noll av dem ifrån Katron. Alltså. Jag känner lite igen den här långa. Jag tror han har varit på jobbet och rakta solceller. Ja. Men ni har inte träffats tidigare. Ja, jag känner... Och inte så. Ja, då vet du vet vem det är. Nej, jag säger vi. Det är pappa dem som... Väldigt vackert flygande. Det är väldigt fin tjej. Jag gillar kroppen och hon sa att hon hade bra rumpa. Mm. Det uppskattas ju. Man brukar tänka rumpa eller tuttkille, men då är du mer på rumpa. Ja. Och du då? En tuttkille. Du är en tuttkille, okej! Okay. Ja, men då får vi... Är du då? Rumpa eller tuttar? Bra rumpa och tuttar som kommer här. Det. När Michelle kommer tillbaka. Alltså för min del av så spelar ingen roll egentligen. Nej. Hej. Välkommen tillbaka. Tack. Får man nästan snurra runt ett varv, va? Jaså. Mm-hmm. Du är jättefin. Men vad tycker ni killar? Fina tatueringar. Ja, väldigt fina tatueringar. Jag gillar brösten också. Ja, men jag kan tycka det är attraktivt att du är kort. Det gör ju att jag känner mig lite mer... Överlägsen! Här har vi Robin som är 29 år. Jobbar mycket med konst och tatueringar. Och visst är det så att du har skissat dem här själv? Stämmer. Det
det är ju helt fantastiskt. Varför ska man välja dig, Robin? Jag är en snäll, härlig, god kille. Ajajaj! Med snygga tatueringar. Snygga tatueringar. Och vi har faktiskt tittat. Nervös, nervositet spricker. Ja, det var korset. Ja, just det, vem var den där Marie? Vem är Maria? Hon är liksom nästan svartsjuk. Inte riktigt, men vem är Maria? Ja. Det är ju mitt ex. Mm-hmm. Det är så. Det är så. Jag hade velat säga att jag var katolik. Så du ljuger. Jag sa, det kan, jag visste inte. Här har vi i alla fall Jonathan, 27 år gammal, jobbar med solceller. Vem? Jag vet, okay, alla har sina åsikter, men man ska säga aldrig någons ex eller sin flickvän eller pojkvän. Man gör aldrig. Ja, jag har varit på en ravekryssning en gång. Så långt har jag gått alla. Nej, fantastiskt. Ni är jättefina. För många dejter har en tatuering så här som är baserad på ett ex. Många tjejer faktiskt inte hatar det. För att det är så här, det är ett hot på ett sätt. Ja. Att du måste röja bort. Vem blir det? Så att det är lite så här fel signal där. Ja. Det är det, tyvärr. Mm. Sista beslutet. Svåra beslutet. Det är roliga beslutet, ja. Jag måste nog säga att det blir... Men herregud, så svårt. Eller hur? Hon är snygg, så jag ser inte emot det. Nej. Sista beslutet. Jag måste nog säga att det blir... Vem tror du? Alla tatueringar. Jonathan? Ja. Jonathan och Michelle ska gå på dejt ikväll och det blir så att Robin får lämna oss. Men tack snälla för att du var med i Naked Attraction. Tack, det var kul att vara. Grattis. Vi ses. Ja, Marcus. Så om du ser honom i dina solceller så kan du fråga hur gick det dejten? Nej. Perfekt. Perfekt sammanhang. Jag skulle vara mer glad om det var Marcus där. Ja, men vad fasiken! Jättefattat! Mycket gemensamt. Vi bägge gillar tatueringar, träna. Och jag tabbar mig lite för jag gillar också att gå på rave. Vilket jag aldrig nämnde till henne. Att på rave? Ja, för du var så nervös. Det var tråkigt. Varenda ord betyder väldigt mycket i alla fall programmet. Så finns jag här. Så kan vi gå ut och rave. Rave, rave, rave. Vad kul att se dig så här. Samma. Ni är jättefina tillsammans. Är du spänd på att se hur man ser ut med kläder? Ja, man vet liksom inte. Ja. Ja, det är väldigt spännande att börja en dejt på helt andra sidan. Hörrni, lycka till. Tack. Hej då. Ja, din telefon håller med. Lycka till. Fasiken. Ja, det känns otroligt roligt att bli vald. Jag tror att jag blev vald för att jag log mycket och så kollade jag in i Michelles ögon. Du log mycket, va? Jag är nöjd med mitt val. Det verkar som en superhärlig kille. Så jag är taggad på att få se hur kvällen kommer att sluta. Jag tror kvällen kommer bidra med mycket konversationer. Tills det blir för tråkigt och då kickar jag i med lite energi. Med mig kommer det inte bli tråkigt. Just nu så känner jag mig mer nervös än vad jag var förut, tror jag. Just hela den där dejtgrejen. Jag har alltid tyckt att det har varit lite extra pirrigt att gå på dejt. Big no-no för mig i klädstil. Ja, men typ om det skulle vara alldeles för överklätt. Så jag kan ju hoppas att han faktiskt har den här avslappnade stilen. Mm, väldigt avslappnad stil. Hej. Men hallå igen. För mig, när man går på dejt. Om det är någon som går på dejt med kostym. Ja, det är överklätt, ja. Tycker jag. Hur ja. Speciellt om det är första del. Det går inte med kostym. Eller du kan det, men, ja. Alltså, men det är lite, så jag tycker det är lite för mycket. Och första dejten är inom en badplats, så tycker jag att då är det, hoppas jag inte. Ja, men det menar alltså, det blir vi behöver. Abba, jag måste gå och kalla i badplats. Jaha, ska du gå på bröllop snart? Ja. Jag skulle sitta blick från hans ögon.
De var väldigt vackra. Mm. Jag tänkte lite på varför du valde just mig. Mm. För din Maria tatuering. Jag tyckte du såg tränad ut. Men, och sen såg jag också ditt ansikte. Du har ett väldigt snyggt ansikte. Och jag vet inte, sen... ja. Jag tycker det är lite svårt att säga exakt. Men jag tror att Michelle är intresserad av mig. Hon flackar lite med blicken, så att jag tror det. Vad har du själv gjort senaste? Sen 11 månader så bor jag i Bulgarien. Okej. Mm-hmm. Oj. Tanken var ju att jag skulle stanna där i ett år. Mm. Nu i januari så har det gått ett år. Sen måste jag ta någon form av beslut. Vart jag liksom vill efter det. Att Michelle bor i Bulgarien, jag var lite snoppen. Men vi kanske en framtida relation får jag väl helt enkelt locka tillbaka henne till Sverige. Om man skulle få tillbaka mig till Sverige, då snackar vi stört förälskelse om jag skulle flytta hem till Sverige för det här. Faktiskt. Jag tänker att vi kan gå ut. Kanske ta inget annat. Något att dricka mer, kanske hitta på någonting. Men om du är hemma i Bulgarien så är det bra. Tack för att du klippte bort det. Hej! Hallå! God morgon! Så härligt att se dig och se er! Hallå! Hej! Hej! Nu försöker jag liksom läsa in kroppsspråk direkt. Mm. Du la handen på hennes... Intressant blom! Tog bort den lika fort. Nej, det betyder inte att man är ihop på bra. Usch! Vad så här bra, tyckte jag. Man pratar ju ofta om attraktion och att det infinner sig någon slags kemi. Fanns det någon kemi? Vad är kemi, Max? Nej, vad fan, du ska ta det för varje del, eller? Typ, ja. Ja, det är bra. Ja. Jo. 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 Men vad hände efter dejten då? Vi tog oss till en tv-spelsbar. Mm. tv-spelsbar? Ja, och sen, vad hände sen? Sen var kvällen slut. Nej, det var inte. Att spela. Jag vet ju att ni började med att se varandra nakna, sen blev lite kläder på. Såg lite kläder på det, jag hoppas på helt. Det kan hända. Ja. Ja, det. Ni såg varandra nakna igen. Ja. Det var väldigt enkelt att bara kasta av sig igen. Ja. Då är jag ju väldigt nyfiken på, känns det som att det här är någonting som är en början på någonting? Det är ju... det är svårt. Du bor ju på ett annat ställe ju. Men man får väl se... För jag tänker så här att man får väl kanske ha någon kontakt. Telefon eller sms. Och det är väl typ det som kanske grundar då. Om man kommer träffas igen liksom. Det är ju lite långt bort men för min del, men när jag kan, jag träffar jättegärna Jonathan igen, jag hade superkul. Mm-hmm. Så ett frö är planterat i Nail Attraction trädgården. Mm-hmm. Ja, i Marcus trädgård. Tisne! Kommer upp en man och bara... Nej! Oj, man kör ett sjungtryck. Nej. Det här nästa avsnitt, fan. Nej. Ja. Bävar. Svullen? Det här var ju helt magiskt. Va? Alltså svullen. Ja, Marcus, hur ser en svullen pitt? Jag vet inte. Åh, ja, vad tyckte du? Ja, det är intressant avsnitt. Vad heter hon igen? Jag kommer inte ihåg. Tjejen. Tjejen. Jag kommer inte ihåg namnet. Fast. I alla fall... Ja, inget specifikt, alltså var rolig kommentar med vad hon tycker att du ser ut som en glad penis och allt det där. Fast. Deras kommentar alltså, väldigt, ja. Väldigt unik. Ja, men hon är en snygg tjej, killarna. Inte för min smak. Men, du menar annars... väl hon som dejtar? Inte programledaren, hoppas jag inte. Gå och lägg dig. Jag pratar om.
Fan, inte för att säga Sofia är ful. Alltså, din lilla... Du kallar Sofia ful. Hur vore du säga så? Nej. Nej, men det var ganska roligt. Ja. Ja, bra program och häftigt avsnitt. Så att, ja. Nu fortsätter vi. Din Marcus paradis. Nej.